Så, god morgon. God morgon. Säger vi från Kando eftersom att vi äntligen har kommit hit. Det är här vi kommer bo längst. Det är väl 4 nätter tror jag, 5 dagar. Precis. Och vi kom ner igår kväll och nu har vi liksom gjort oss lite hemmastad där. I lägenheten som vi... Exakt. Vi har inte så mycket, vi har inte gjort så mycket helt ärligt, så vi har inte så mycket material. Vi ska ut på stan nu, kolla lite vad som händer. Vi har stadgat oss. Precis, vi har liksom tagit det ganska lugnt. Vi ska vara ärliga och säga att vi försökte komma ut igår på klubbar, men du behövde ha på dig i princip en kostym för att komma in här i kan. Så vi får gå ut och handla idag eller någonting för att få komma in ikväll sen igen. Ja, det var helt galet. Ja. Eller köpa en båt eller något kanske också. Ja, ja, det är bra att komma ut. Ja. Olle, vart ska vi? Vi ska till Shoppinggatan. I commit crimes by the milk ran. I don't wanna be your postcard. I don't wanna die in this postcard, yeah. I told you 1,000 times. You went off and smoked weed once. Now you're Rastafari. Ja, men vi har i alla fall inte gått till, vad ska jag heter det? Det blev ingen pizza i alla fall. Det blev ingen pizza. Pizza var stängd. Ser vi hamnar, ja precis, det var ju siesta som var 6 och... Vi hamnade på det stället vi åt igår. Ja precis, på det stället. Ja. Okej Gustav, du är mest fransk här. Kan du berätta, var är vi någonstans? Att vi är en bit utanför Cannes. På ett ställe som heter Gorge de Verdon. Det är världens näst största canyon. Jag vet inte riktigt hur man säger det på svenska. Men efter Grand Canyon så är den här största då. Är inte en canyon bara en ravin? Jag tror att det heter krater. En krater är en krater. Någonting har exploderat, ja, då blir det en krater. Det som blir på månen när det kommer, ja, sån här. Jo, exakt. Det är inte det som är. Det här är ju vattnet som har slipat sig. Fan, har du fått solsängar där? Det är för fan Paradise Hotel. Jag tycker snart får våra trampbåtar och så ska vi in i mellanbergen här och bada och hoppa och klippor. Och... trampbåtar, för det har vi inte berättat tidigare. Så vi har åkt runt i den här, vad kan man kalla det, floden typ. Så det finns lite klippor man kan hoppa på. Och det är bara riktigt skönt faktiskt, måste jag säga. Som händer, Olle. Du måste be om ursäkt för det. Ja, det här är en förlåtelsevid. Nej, det är faktiskt ett litet förlåt från oss. För när vi var i Cannes de här 5 dagarna så har vi varit riktigt dåliga på att ta tag i just det här med filmandet. Och nu är vi på väg mot Paris. Sitter på motorvägen och åkt hälften ungefär. Så det är långt, 4 timmar kvar. Vi har åkt en riktigt lång sträcka idag. Klockan är ungefär 8. Precis. Och vi kommer där vid 12-tiden. Ja, typ 12 eller 1. Ja precis, om inte du säger så är det. Jag kommer inte säga det. Ja. Ta det Gustav. Vi kom alltså till Cannes i, vad var det, fredags? Ja, fem det har varit 4 nätter. Martin har inte borstat tänderna en enda gång.
Kom igen. Fast Gustav sa till mig idag att han inte heller gjort det. Nej, jag har inte heller gjort det, så jag ska inte säga det. Vad sitter du och säger? Nej, jag får ta det, Yeah. Canada goose, kan inte lose. Vi håller det kallt, vi kontakter, finns några omkring mig, det tror inte min bok. Vi är framme, imorgon kommer vi utforska staden lite mer. Ses då. Kall, som i Canada goose. Canada goose, kan inte lose. Kan inte, axar runt city med O. Man jag, det där är min bror. Jag visste direkt det var smash. Catch a hot one and a two. Smash, vi drack till det eld som nog ros. Bro, vi serverar dem fuse. Canada goose, jag känner låter som harakat. Beatsen det låter som araba. Det knackar det låter som granada. Asin det låter som parana. Weekends det låter som Malaga. Brorsan är drillig, kan svära på allt. Alla gossip från Holland och gossip från Canada. Canada, min jersey var på mig Olajuwon. Tills Rolex är på mig som Farmerlam. Du catchar mig goda med Adama. Jag brukade goda med Suleiman. Jag och min bror till Jodolans. Vi headbang i bilen, vi lyssnar Metallica. Tanana. Canada goose, kan inte lose. Vi håller det kallt med kontakter. Finns några omkring mig, det tog till min poof. Valet är ditt, choose. Vi tog det med kraft, poof. Kall, som min Canada goose. Det brukar vara Canada goose. Du vet det är Canada geese. Vi brukar det handla på Coop. Vi vill nog handla Paris. De säger de sett oss med sanning. Vi landar precis. Aina vi sanna bevis. De sanna bara damm. De stackarna fan inte skit. Spiller linguini kom pesto. På mina vi är Westwoods. Varje gång jag är i väst. De säger dida och travest. Fast jag kvar i gamla vanor. Men jag kommer ganska långt ifrån en bäsch. Du kan fråga West. Canada goose, kan inte lose. Vi håller det kallt med kontakter. Finns några omkring mig, det tog till min bok. Valet är ditt, choose. Vi tog det med kraft, poof. Kall, som en Canada goose. Promillet i halsen, balansen är CISO. Vikten på gasen, det kilo. Fuckar du piskar, det konstigt med logis. Det är mig om din åsik. Allt som är på oss, woo. Trust, inga motiv för din bror. Ja, vi kom hit under Eiffeltornet och de verkar ha stängt här för dagen. Så att vi får åka hit imorgon istället för att komma upp. För just nu så kommer vi inte upp helt enkelt och får se fina Paris. Rösten är pumpas metodisk, fråga din fling hon är foodies. Canada goo, vänta kompis det är elv. På senare dagar är det svårt att gå mätas med någon är mig själv. Tio deep indeed, tappade räkning på listan ikväll. Det händer min brosvärde en bagatell. Nu sitter vi på turistbussen, vi åkte runt här ett tag och vi börjar närma oss slutet. Vi ska hem och duscha lite, sen ska vi ut och käka. Och ja, vi får fortsätta på turistbussen imorgon. Bra, snyggt. Ja! Utanför Le Louvre, som man säger på franska, jag har lärt mig. Men vi skulle upp i Eiffeltornet idag, vi var ju där igår också, men det är tydligen strejk där, så vi kommer inte in idag. Så vi går in här och kollar lite konst istället. Som du ser, en först, sen två, sen tre. Se tjo till en bror, från STR till whatever. Brorsan, hello, så bra med det här. Med en bror i det här, check. Araban snurrar lågt, hjärnan rinner ner som sås. Basen kickar nya hål, Jesus Christ, holy lord. Alltså, vi kanske säger det, men 50% av den här resan gjorde vi för konsten. Vi är väldigt kulturintresserade, så vi har precis kollat på Mona Lisa. Nu ska vi gå vidare och kolla på alla fina tavlor här inne. Roadman på en road thing, snackar om Caribbean, Rastafari, stöttiga flame och hink. Människor på min radar, såna som har min rygg. Och om du går obesvarad, I guess du är obetyckt. Men vi mår tipptopp som du ser. En först, sen två, sen tre. Se tjo till en bror. Från STR till whatever. Tjena! Nu är vi då uppe på Sacré-Cœur.
Paris högsta punkt. Det är vackert, det är vackert. Det är så här det ser ut där uppe. Nu hoppas jag att vi ska gå hem, för nu är jag slut efter alla trappsteg vi har tagit upp hit. Vi får se, annars jag är sugen på att gå ut idag igen, men vi får se vad som händer. Jag slängde skit, kasta min tärning. Vi har haft en tuff kväll bakom oss, ska jag säga. Jag sov lite i korridoren. Folk var borta, vi sprang runt i Paris. Gabbe är den enda kördugliga, ska jag vara ärlig och säga. Och nu ska vi vidare mot Bryssel och lämna Paris med ett leende på läpparna. Och i Bryssel är det nya. Tack för kaffet. Tack Paris och tack för kaffet. Tack.